börjar lite den där. Vet du, jag tänkte göra en film om dig. Nej, dig! Nej, inte! Jag gör en film dig! Mamma! Ska du göra en film om mig? Vet du vad vi gör då? Vi gör en film om pappa. Jag gör en film om mamma. Rent praktiskt så var det ju att de hade lagt upp honom på ditt bröst. Och där låg han i kanske 2-3 minuter. Och sen så skulle du opereras. Och då tog de upp honom och så gick de och gav honom till mig. Och sen så la de honom i min famn med en liten filt under sig, inpackad. Och då så hade han helt kolsvarta ögon. Så var han jättesöt. Han var så himla söt. Hur såg han ut? De hade inte tvättat honom än. Han hade mycket blod över ansiktet. Och var jättevarm. Höll i honom. Och jag var helt livrädd. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jag pussade på honom. Och var i pannan när jag pussade. Jag har aldrig pussat någonting så försiktigt. Jag var knappt nära honom. Det var mest ljudet av en puss. Jag tänkte att han skulle veta att han blev pussad. Men han liksom, jag tänkte att jag visste, jag liksom, fontanellen, kanske den sitter i pannan på honom eller något, jag vet inte. Så jag liksom en liten minipuss. Ja, det var fint. Vad tänkte du då när jag blev gravid? När du sa det? Oj, oj, oj. Det är en svår fråga. Jag tänkte nog alla tankar som gick att tänka om det. Var du rädd? Ja, jätterädd. Jätterädd. För vad då? För att man inte skulle klara av det. Jag var rädd för att jag hade inget jobb. Jag hade inte tänkt att skaffa ett jobb. Jag hade påminnelseavgifter. Prenumererade på påminnelseavgifter. Vi hade ett litet hus som vi bodde i med en stor klippa. Jag hade tänkt att vara rockstjärna lite. Men sen så tänkte jag ju att jag tänkte ju så här, när vi pratade om vi skulle, och hur vi skulle göra, så tänkte jag i hela kropp och själ bara liksom hoppas för Guds skull nu att vi bestämmer oss för att liksom och göra det här. Så det var jag nog nästan mest rädd för, att vi inte skulle göra det. Helt klart. Var det som du tänkte dig? Det var, på ett sätt var det precis som jag tänkte mig. För den största tanken jag hade om hur det är att vara pappa är att jag visste att allting jag tänker nu kan jag bara liksom, det här är bara fantasi. Det är lite som att föreställa sig bilder av hur en molekyl ser ut. Min hjärna var inte kapabel till ens överhuvudtaget fantisera om hur det skulle vara och vara pappa, med känslan av att det här faktiskt stämmer.
eller så här kan det vara. Jag tänkte hela tiden så här, oj, jag byggde upp olika scenarion. Men jag visste ju hela tiden att jag är, alltså jag är inte ens kapabel till att tänka ut verkligheten. Liksom. Det kommer ju bli så jävla häftigt. Liksom. Efter maten? Mm. Hur är det? Mm. Bra idé. Då får mamma diska. Min pappa med och jag tycker en koja. Ja, vi ska bygga en koja du och jag. Mm. En blå koja, va? Vad har du och Mio? Det måste vara ett blått lak. Vad har ni? Men vi connectar, eller hur? Gör vi inte det? Vi har ju värsta kemin, jag och Mio. Vi är ju så här. Ja. Vi gillar varandra. Vi jag tror vi är lite soulmates faktiskt. Men gör du pruttar i kojan? Nej! Nej! Vi har mycket passion också i bemärkelsen att det kan snabbt vända. I ett skratt så finns det också helt plötsligt ett stort bråk som jag precis har börjat lära mig att hantera på ett pedagogiskt bra sätt, som jag tror är bra, för att hela den här första barnet är ju en enda stor tomteverkstad där man liksom experimenterar olika konstiga lösningar, och så har man egentligen ingen aning för att man inte bor i en by med 30 andra barn liksom, där alla uppfostras på samma sätt. Men vi har jättemycket, har vi. Jag finkar! Hej, hej!